Hej och välkomna till veckans UTK. Jag heter Jesper och idag ska vi prata om tempoväxling. Det är bra att tempoväxla i tennis, för då gör vi det svårare för motståndaren att hitta en skön rytm då de får slå på olika bollar varenda slag. Då vi slår ett rakt slag så kortar vi ner tiden för motståndaren då bollbanan är kortare. Viktigt att tänka på när vi slår ett rakt slag det är att det är högre risk då nätet blir högre desto längre ut i banan vi kommer samt att banan blir kortare. Där tränade vi på att höja tempot i spelet och nu ska vi träna på att sänka det. Ett bra sätt att sänka tempot är genom att slicea. Det gör att bollen går långsammare i luften och att studsen blir mindre och långsammare, vilket resulterar till att vi får mer tid till oss själva samt att motståndaren måste sätta all fart själv på bollen. Syftet med tempoväxling är att få motståndaren ur balans samt tappa rytm. Genom variation av typ av slag så kan du få övertag i poängen. Tänk på att olika typer av slag och placering ger olika förutsättningar. Tack för idag. Vi ses i hallen.